Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? What? Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl. Jag har snor här. Hallå, vi ska inte börja med filmar du mig? Vadå? Jag tänkte det var coolt att testa Videofy.me heter det. Jaha, det? Ja. Har du account där eller? Ha? Har du account där? Jag hörde inte. Har du konto där? Nej, jag har det. Okej. Men jag fattar inte för att först så typ bara, Videofy.me. Sluta med den där jäveln. Så, ja, och då trodde jag liksom bara att alla så här, klipp på Videofy.me är... Där sprack det. Men då kanske vi har fått upp den. Nu har vi löst problemet. Eller? Hur? Nej, det får han inte. Han såg ut som han var mätt. Ja, men det är kokoset. Det är kokoset. Ja. Kokoset. Där du. Där ser du. The meat. Han har blivit lite gammal där tror jag. Jävlar. Hängt lillfinger kvar. Ont gjorde. Precis. Filma inte mig. Filma nöten.